Läs en barnbok med mig. Boken heter Mulle Mecks första bok, Snickra. Snickra gör man när man vill bygga någonting. Mulle Meck ska bygga. Han heter Mulle Meck och det är han som ska bygga. Bygga en koja åt Buffa. Hunden heter Buffa och Mulle Meck ska bygga en koja. En koja är ett hus som hundar bor i. Många brädor behövs. Brädor, här ser vi många brädor. En del brädor är långa och smala. Andra är korta och breda. Långa, de är långa och smala. Och sen finns det några som är korta, till exempel den här är kort. Och breda, de är då lite bredare då. Många är för långa, alltså de är jättelånga. De är för långa. Mulle Meck mäter brädorna. Mäter. När man mäter använder man till exempel en linjal. Men här har vi en tumstock. Så med sin tumstock. Det här är en tumstock. Mäter alla brädorna. Så att de kan bli lagom långa. Så att de passar till en koja för en hund. Buffa buffar fram nya brädor. Buffa buffar fram, alltså hon puttar de här brädorna. Hon puttar dem fram, buffar fram. Och han mäter, ni ser att han mäter brädorna. Mulle Meck sågar med sin såg. Det här är en såg och han sågar med sin såg. Nu blir brädorna bra bitar som passar ihop. De passar alltså tillsammans. Sågen är vass, aj, som en kniv. Buffa tittar på. Hon tittar på honom. Mulle Meck spikar. Här har vi spikar. Så när man spikar slår man med en hammare på spikar. Hammaren i handen, spiken in i brädan. Så han har en hammare här och här har han en spik. Hamra, spika, hamra, spika. Dunk, dunk, dunk. Dunk, dunk, dunk är som det låter när man spikar. Mulle Meck spikar ihop brädorna med varandra. Alltså när man spikar ihop, då sitter de ihop. Nu håller brädorna ihop. Ihop kan man säga de är tillsammans. Brädorna håller ihop till golv. Alltså här inne har man ett golv. Väggar det är det här. Och tak. Här är taket. Det är alltså ett tak. Ett golv. En vägg. Väggar. Och det är ett tak med artikeln 1. Titta Buffa. Husse Mulle snitsar till en skylt. Husse, det är då han som är husse. En person som äger en hund kallas för husse. Så här har vi en skylt. En skylt. En fin skylt till Buffa. Här bor Buffa. Skylten ska sitta på kojan. Hämta borren. Här har vi en borr. Bra. Det ska vara 2 hål i skylten. 2 hål. Alltså när man borrar. Han borrar 2 hål. Borra med borren. Så verbet är borra. Och då använder man borren. Han borrar 2 hål. Skruva fast skylten. Skruva med skruv och skruvmejsel. Här har vi en skruvmejsel
och flera skruvar. Bra! Skylten sitter stadigt. Ser ni? Han skruvar skylten. Så här är taket på kojan, väggar och ingången. Såg, hammare och spik. Brädor. Här är brädor. Tumstock. Här är tumstocken. Namnskylt. Finns inte här. Här. Borr. Där är borren. Skruvmejsel. Här är skruvmejseln. Skruvar. Här har vi skruvar. Nu är Buffas koja klar. Nu får verktygslådan vila. Här är verktygslådan. Nu får den vila. Nu behöver den inte jobba. Vilar man när man inte jobbar. Här kan Buffa bo. Bo, alltså hon ska vara där. Hon ska ha sin säng där och hon ska vara där på natten och på dagen. Här kan Buffa snusa och sova. Alltså när man sover då snusar man också. Snusa. Det här betyder inte bara att använda snus utan även att andas hörbart i sömnen. Alltså man andas så att andra hör. Så snusa, det finns alltså 2 betydelser. Att använda snus och att andas högt. Och det var allt om Molly Mac och Buffa. Subscribe for more Swedish.